Hej, jag heter Marcus Smith. Jag jobbar här som verksamhetsutvecklare här på Riksantikvarieämbetet. Jag jobbar främst med vår system KSAM-sök som ni kommer att höra lite mer om sen. Jag ska prata lite om metadata och data och datakvalitet. Och jag tänkte inleda med lite definitioner på vad vi menar när vi pratar om just data. Och oftast så delar man upp sådana definitioner i tre olika delar. För det första så har vi själva datat. Och det är ungefär information som är organiserat på ett sådant sätt som gör att det är strukturerat och kan bearbetas av processer. Och exempel på det är då till exempel tabelldata, digital text, bilder, mätningar, fältdokumentation. Information som är strukturerat på ett sätt. Och vi pratar här i huvudsak om digital data. Och det är de flesta, antar jag, bekanta med på ett eller annat sätt. Sen har vi metadata, och det begreppet beskriver data som beskriver annan data. Till exempel att man har information om skapelsedatum för en datamängd, plats, upphovsperson, författare, information som beskriver vad datat är och sätter det i sammanhang. Ett exempel på det är katalogdata, till exempel bibliografiska poster. Och det finns standarder som till exempel Dublin Core som beskriver en typ en minimumnivå för hur det här datat ska se ut och vad det ska innehålla. Sen finns det en tredje spår som är inte lika vanligt som heter paradata. Och det är data som beskriver sammanhanget kring hur och i vilket syfte data har tillkommit. Och det förekommer främst inom akademiska sammanhang där man till exempel tar fram datamängder eller samlar in data åt ett specifikt syfte eller för att kunna besvara en specifik fråga. Och det kan handla om till exempel vilken forskningsfråga man har samlat in datat till, vilken metoder man har använt, vilken utrustning man har använt, bemanningen, alltså lite bredare sammanhang kring hur datat har uppkommit. I praktiken dock är gränserna mellan vad som är data, vad som är metadata, vad som är paradata ganska luddiga. Och det som är i ett sammanhang betraktas som metadata kan i andra sammanhang betraktas som själva datat. Och ett exempel på det här är då bibliografiska poster där för till exempel en bok, det är innehållet i boken som är betraktas som datat och författaren, utgivningsår, utgivare och så vidare, det betraktas ofta som metadata. Men om man håller i en bibliografisk katalog som till exempel Kungliga biblioteket gör med Libris, då är det egentligen datat som de förvaltar. Så det beror lite på sammanhanget. När vi pratar om datakvalitet beror det också ofta på sammanhanget. Det finns egentligen ingen neutrala mått som kan tillämpas över alla datamängder för att beskriva vad vi menar med datakvalitet. Det måste alltid mätas i relation till syftet eller ändamålet som datan används till. Till exempel man har olika mått på vad som betraktas som datakvalitet om man jobbar med information eller data som är till för intern samlingsförvaltning jämfört med att publicera samma information utåt till en bredare publik eller information om samma poster som ska tillämpas inom forskning. Alla har olika behov, alla har olika ändamål. Så det som är hög kvalitet för den interna samlingsförvaltningen till exempel kanske inte är av intresse för forskare och tvärtom. Och ett annat exempel på det här är då till exempel fornkök, där vi på Riksantikvarieämbetet har ett register över fornlämningar och kulturhistoriska lämningar som innehåller mycket information som är av vikt för samhällsbyggnadsprocessen. Men vi har inte så mycket information där som är till för till exempel turistnäring om man vill besöka en lämning. Och det innebär inte att datakvaliteten i registret är låg, det är bara att registret är till för ett annat ändamål. I praktiken dock så finns det ofta ganska generella kännetecken som kan tyda på att man har hög kvalitet på data. Till exempel
noggrannhet. När det gäller en bild till exempel kan det handla om upplösning. När det gäller mätdata kan det handla om i hur mycket detaljer man har mätat och beskrivit informationen. Korrekthet, som ofta är väldigt svårt att bedöma. Man kan ofta inte vara säker på att man har korrekt information, men om man jobbar återigen med mätdata så kan det finnas till exempel kända mätfel. Och där kan man få en uppfattning om hur korrekt datat kan betraktas vara. Kopplingar till annat data, det vill säga att placera en datamängd i ett sammanhang, att länka det mot annat data. Det är också en ganska viktig mått, eftersom om man har till exempel en bildsamling och en artefaktsamling, det kan vara bra då att i bildsamlingen beskriver att en bild avbilder en artefakt i artefaktsamlingen. Och det kan man göra i ett textfält, i en beskrivning, eller allra helst med något sorts ID-nummer som är unik för artefaktet som avbildas, eller till och med en datalänk till den andra databasen. Men att sätta data i ett sammanhang, om det är i relation till andra data eller som en del av en större samling, det är också ett tecken på att det är högre kvalitet. Struktur på datat är också väldigt viktigt. Och här pratar vi inte bara om struktur generellt, utan att man har liksom normaliserat, man har delat upp datat i sina minsta beståndsdelar så att det är lättare då för datorer att bearbeta, och man blandar inte ihop olika datafält i ett och samma. Att beskriva data konsekvent, det är också ett kännetecken på hög kvalitet. Att saker som är lika beskrivs på likadana sätt, och tvärtom att saker som är olika inte beskrivs på likadana sätt. Och det kan man göra till exempel med hjälp av aktualitetsposter eller vokabulärer, gemensamma sådana, så att man alltid förhåller sig till en överenskommen dataordbok. Man kan ta det ett steg vidare och istället för att köra en intern zon använder en bredare standard inom ämnet. Eller till och med använder digitala vokabulärer så att man har en länk till en gemensam maskinläsbar vokabulär. Och det här med maskinläsbarhet är också viktigt. Det räcker ofta inte bara med att man har data digitaliserat, utan man måste också ha det på format som datorer kan förstå och bearbeta, söka igenom, dela, stycka upp, bearbeta. Och det är för att data då ska vara användbart i andra sammanhang. Och då gäller det inte bara att ha öppna format, alltså till motsatsen till stängda format till exempel, men även att datat är öppet licensierat. Hela meningen med att vi jobbar med öppna data är just för att folk ska kunna använda den informationen som vi har. Och det går inte att använda om det inte är öppet licensierat. Det går inte att använda om det inte är öppna format som alla kan öppna och använda. Och det finns också en risk när man jobbar med datamängder att man kan ibland omedvetet försämra datakvaliteten. Till exempel om man jobbar med långsiktigt digitalt bevarande eller digitalt arkivering, så måste man ibland migrera från ett dataformat till en annan. Och då är det viktigt att komma ihåg att man ska i möjligaste mån försöka inte försämra datakvaliteten under den övergången. Det går inte att undvika i många fall, men till exempel om man har bilder som är sparade i så kallade lossy format, det vill säga att för att komprimera bilden så förlorar man lite data. Att spara om det och om det och om det och om igen på sådana lossy format, det gör att man stegvis försämrar datakvaliteten, så det måste man bevaka. Vi här på Riksantikvarieämbetet, som sagt, vi jobbar med KSAM-sök, den nationella aggregatorn som levererar data vidare till Europeana. Och Europeana använder en egen ramverk för att mäta och beskriva datakvalitet. De menar att desto fler man levererar till Europeana, ju mer man får ut av det. Och de har egentligen två ramverk för att mäta och beskriva datakvalitet. Det första gäller själva datat, alltså innehållet. Och det går ofta ut på det här med upplösning, med noggrannhet. Så till exempel för bilder specifierar de fyra olika nivåer för bildstorlek.
Men det går också ut mycket på licensieringen. Och återigen är det meningen med bägge två att man ska kunna vidareanvända datat. Om bilden är för liten, då finns det ingen mening med att återanvända det. Det går inte att använda det i de flesta sammanhang. Man vill ha en så stor högupplöst bild och en så stor bild som möjligt om man ska använda det till något annat. Och likadant, om man inte har en öppen licens så går det inte att använda materialet överhuvudtaget. Det är typ förbjudet. Så det är på det sättet att de mäter datakvaliteten. Men de har andra exempel, det är inte bara bilder förstås, men om man har liksom ljud eller text eller 3D-data, där har de också likadana. Men i grund och botten så handlar det just om upplösning, om noggrannhet, om licensiering för innehållet. Sen har de en annan ramverk för mäter datakvalitet. Och en viktig del av det är just språktaggning. Europeana skördar data, förvaltar data från många olika länder. Och då är det viktigt, om man ska kunna söka igenom de här datamängderna med metadata, att de är taggade med vilket språk de använder för att beskriva datat. Och det är någonting som förvånansvärt få institutioner faktiskt jobbar med. Med undantag för länder som är flerspråkiga så utgår de flesta ifrån att allt innehåll är på det nationella språket. Så det är därför europeerna sätter så stor vikt på det. Sen har de också så kallade enabling elements och contextual classes, och det egentligen beskriver vilka element, vilka metadata attribut man ska ha för att uppnå den här minimumnivån. Och det handlar ofta om ganska enkla saker som liksom författare, upphovsperson, utgivningsår, subjekt, ämne, sådana liksom ganska enkla saker som man kan tänka sig att nästan alla dator borde egentligen ha. Contextual classes, det kommer tillbaka till det jag pratade om tidigare, om att använda gemensamma vokabulärer och framförallt att använda länkade vokabulärer. Så där vill de ha länkar utåt till standardiserade vokabulärer, digitala ordböcker som är maskinläsbara, som tillåter länkar och som alla kan hänvisa till. Som sagt, vi levererar från KSM-sök data vidare till Europeana, och det innebär då att om vi ska uppnå deras datakvalitetsmål så måste vi också leverera data av hög kvalitet till dem. Och vi får vår data från våra datapartners, 70 olika museer och kulturella institutioner runt om i Sverige. Så det gäller för oss då att hjälpa dem att förbättra datakvaliteten. Men KSM-sök i sig jobbar inte med att förbättra datat eller kvalitetshöja datat som vi har i vår index. Vi är en aggregator. Vi skördar data från källan. Men om vi ska berika data, om vi ska kvalitetshöja data, så måste det ske vid källan. Vi skulle kunna i KSM-sök förbättra datakvaliteten hos oss, men det skulle inte ge något nytta till institutioner som egentligen förvaltar datat. Så meningen är istället att vi ska jobba med dem för att hjälpa dem kvalitetshöja sina egna data där på källan. Det finns ett undantag för det, och det är nämligen just det här med språktaggning. Eftersom det är väldigt få, på gränsen till ingen, som levererar idag till KSM-sök som jobbar på ett strukturerat sätt med språktaggning, så har vi tillämpat ett litet skript där vi försöker lista ut vad det kan vara för språk, eller snarare om det är tydligt att någonting är på svenska, då taggar vi det som svenska helt enkelt. Det funkar inte för i alla sammanhang, men det är en sak som vi gör bara när vi levererar data vidare till Europeana, är att vi lägger till språktaggningen. I KSM-söks datamodell så har vi ett antal minimumkrav på hur datakvaliteten ska vara. Det måste till exempel finnas en titel, det måste finnas en länk till en källa som vi kan hänvisa till. Så vi har en liksom en minimumnivå på datat som vi skördar in.
Men sen jobbar vi också med våra datapartners för att hjälpa dem hitta brister i datakvaliteten, hjälpa dem höja datakvaliteten. Vi får feedback från europeerna, vi får feedback från användare som använder Kringlo och andra tillämpningar. Och de förmedlar vi vidare till våra datapartners och hjälper dem att rätta fel, hitta felaktigheter, höja datakvaliteten. Vi bidrar med tips och råd och vi har, alltså en viktig del av K-Somsök egentligen är just K-Somsök-nätverket där samtliga leverantörer kan träffas. Vi har möten en till två gånger om året. Man kan träffas, man kan diskutera gemensamma frågor, gemensamma lösningar på gemensamma problem. Få höra lite mer om vad som pågår inom K-Somsöksarbetet. Men att alltså en möjlighet för institutioner själva att träffas sinsemellan. Vi har andra åtgärder eller möjligheter för att kvalitetshöja data till K-Somsök. Vi har till exempel bredvid, parallellt med K-Somsök, så har vi någonting som heter UGC-hubben, en hubb för användargenererat innehåll. Och den innehåller idag 2,6 miljoner länkar som användare har skapat. Alltså det är inte från K-Somsök eller Riksantikvarieämbetet, det är inte från våra datapartners, det är andra som tredjeparter som kommit in och skapat länkar. Både internt inom samlingar och inom K-Somsöksindex, men även utåt till andra auktoriteter. Och det är där vi hittar värden och möjligheten att kvalitetshöja. Till exempel så har vi en massa same as länkar till motsvarande poster från K-Somsök till Wikidata och till Europeana. Och det innebär då att om man söker i K-Somsök och UGC-hubben och hittar ett objekt eller en personpost eller någonting och hittar en sån same as länk, då kan man veta att den här posten i K-Somsök, det beskriver samma sak som den här i Wikidata. Och Wikidata i sin tur har en massa sådana länkar utåt till alla möjliga tredjeparter. Så det är en bra utgångspunkt om man ska undersöka vidare ett objekt eller en personpost. Vi har även medielänkar till Wikimedia Commons, så det finns till exempel där framförallt bilder på artefakter och fornämningar som inte vi har. Och sen har vi möjligheten också att länka till bibliografiska poster hos Kungliga biblioteket i Libris. Så det är ett sätt att berika datat som vi får in från våra datapartners utan att det egentligen berör datat de levererar. Sen har vi tagit fram ett antal verktyg för att hjälpa våra datapartners med att hitta fel och brister i datakvaliteten. Till exempel så har vi några program som kan skapa statistik över licensiering på bilder. Och det är någonting som vi har hört är ofta ganska svårt för våra datapartners i sina hemorganisationer. Att hitta information om vilka till exempel objekt inte är uppmärkta eller vilka som använder en specifik licens. Men med hjälp av K-Somsöks API så kan vi ganska lätt skapa sådan statistik som vi sen kan skicka ut och förmedla till dem. Det finns problem med den här samlingen till exempel. Och det har vi nu tagit ett steg vidare i och med att vi skapat en liten portal där folk kan gå in och hitta själva vanliga fel eller problem i bildsamlingar som de kan då rätta. Till exempel hitta alla bilder från en institution som är tagna innan 1969 men saknar public domain. Om bilden är tagen innan det datumet så borde det egentligen vara public domain, men det är inte alla som är uppmärkta på det sättet. Så med den här portalen så kan vem som helst egentligen, men främst våra institutioner, gå in och söka i sina egna samlingar, hitta artefakter och poster som egentligen har problem i metadatat och sen åtgärder dem. Vi har även haft ett antal pilotprojekt som jobbat med metadatakvalitet. Ett exempel är crowdsourcad översättning av bildtexter. Det finns vissa K-Somsökspartner som har laddat upp material till Wikimedia Commons sen länge tillbaka egentligen. Och vi hade då ett litet pilotprojekt för att försöka i första hand crowdsource översättning av bildtext och metadata på bilden, men sen även att förmedla tillbaka den här metadataberikningen till källinstitutionen. Alltså att de ska få tillbaka den här berikningen som har crowdsourcats genom Wikimedia till sina samlingsförvaltningssystem. Det var ett testskott och det gick ganska bra. Det fanns vissa problem som man upptäckte. Man kan läsa rapporten, det finns en länk där som vi kommer att dela vidare sen.
om för- och nackdelar med att göra på det sättet. Men i grova drag så gick det ganska bra. Ett alternativ till att man crowdsourcer med människor, det är att man egentligen tillämpar någon sorts automatiserat AI eller maskininlärning lösning. Och det har vi gjort också i ett litet testpilotprojekt genom att hitta bilder i Cosmosök som har ganska fattig metadata där det inte finns så mycket beskrivning och låta Googles maskininlärning och bildigenkänning API läsa igenom de här bilderna och försöka lista ut vad det kan vara i bilden med hjälp av nyckelord. Och det har också funkat ganska bra. Vi har fått ganska bra resultat från det. Alltså att Google i många fall kan känna igen i grova drag vilken nyckelord som skulle passa till bildmaterialet. Men återigen är frågan, hur förmedlar vi det här då tillbaka till källinstitutionen så att de kan berika datat hos sig? Jag tänkte inte säga så jättemycket mer, utan jag har ett antal lästips här som ni som är intresserade kan läsa vidare på. För det första så har vi ju Europeanas egna publishing guide och publishing framework för mäta datakvalitet och datakvalitet. Men vill man egentligen jobba med att förbättra datakvalitet, då är det värt att titta på DigiSam, sekretariatet för samordning av digitalisering och kulturarv. De har ett antal principer som man kan utgå ifrån, de har rekommendationer på standarder man kan använda, best practice. Och de har checklistor på ett antal olika saker där om man ska jobba med till exempel metadatasättning eller länka data eller vokabulärer, saker man borde ta hänsyn till. Sen finns det även guider och best practice från Svensk National Datatjänst. De har jättebra tips och råd där. Mycket av det är egentligen översatt till svenska från guider som finns hos Archaeology Data Service. Och även om man inte jobbar med just arkeologisk data och arkeologiska samlingar, de har väldigt bra, goda råd och best practice för till exempel hur man jobbar och bearbetar bildfiler, hur man jobbar och bearbetar med 3D-data och vilka metadatafält, vilka format man ska använda. Så det är lite lästips om man ska jobba vidare med det här. Ja, som sagt, jag tänkte inte säga så jättemycket mer, utan jag tackar för mig och besvarar gärna frågor.